Hej och välkommen till mig. Nu tänkte jag testa Dr. Pepper Zero. Jag hittade den för typ 2 veckor sedan när jag och min kompis var på Hemköp, tror jag det heter. Den här kostade 15 kronor precis som alla andra halvlitersdrickor så. Jag har bara druckit Dr. Pepper, den röda, originalet. Så det ska bli väldigt spännande att testa den här. Nej, jag bara kom att tänka på hon som gjorde snusvideo. Hon brukar säga att det är väldigt spännande och prova nya saker. Med det sa jag tyckte det var så roligt. Det var därför jag började skratta. Men nu tar jag lukta på den här. Alltså det luktar körsbär. Det luktar verkligen körsbär. Det var jättekul. Men nu tar jag och smakar på den här. Den är iskall, säger jag. Den smakar inte som att den är sockerfri. Den smakar körsbär, det gör den. Men det dröjer väldigt lång tid in i munnen innan det börjar smaka körsbär. När man dricker vanlig Dr. Pepper tycker jag att man känner smaken på en gång. Här kände inte jag smaken på en gång, utan när det väl hade kommit ner i halsen, då kände jag att det smakar körsbär. Men har ni några andra saker som är sockerfria som ni vill att jag ska testa, så lämna gärna en kommentar och glöm inte att lämna en fet tumme upp och sen glöm inte att prenumerera på min kanal. Och så får ni jättegärna gå och prova den här om ni vill. Jag kan rekommendera den för den smakar inte som en sockerfri läsk. De enda som jag tycker är goda när det är lite mindre socker, det är Premier drickorna eller ICAs dricka, alltså ICA, inte Basic utan ICA. Du vet de här med 30% mindre socker. Det är sockerfritt, ja. Men det smakar ändå typ Coca-Cola. Eller sockerdricka eller vad man nu vill ha. Men tack så mycket för mig. Ha en bra lördagskväll så ses vi i någon annan video. Ha det bra. Hej då.